Möt Fredrik Fors, den första i raden av unga solister som presenteras i TV2. Okej, färdig. Toj. Han spelar klarinett, en fullfjädrad konsertsolist. Musik i TV2, söndag eftermiddagar. Duktig klarinettisten Fredrik Fors kan ni se och höra mer av på söndag klockan 16. Dessutom i musik i tvåan på söndag klockan 16.45 några minuter med Dorothy Irving, sångerska och musikprofessor som gärna talar om musikalisk kommunikation. En tid att lägga på minnet för er som är musikintresserade. Musik i tvåan, söndagar mellan 16 och 17. Före kvällens möte med politikern Alan Bestard, det vill säga parlamentets svarta får, så ser vi ett kort program om former och färger i åldrat